Musikstilen till en början var väl ganska varierad. Det var mycket radio typ. Men jag började gräva ner mig lite i afroamerikanska artister och började fastna för wailing, började fastna för lite tyngre bas, baselines liksom. Det var det som började få mig att fastna på riktigt för R&B. Det började sätta sig ganska snabbt i kroppen. Känsla är nyckelord för mig som människa. Det var liksom musik för mig. Det är fruktansvärt. Det är underbart att få sjunga. Det är egentligen som att skrika med kontroll. Typ som i Ronja Rövardotter. Brister ut i ett på skrik. Liksom. Jag tror jag brukar väl vanligtvis skriva texten först, tror jag. Oftast är det när jag kanske är på väg någonstans eller jag bara avsatt lite tid för att vara för mig själv men gå igång. Då kanske jag får för mig att bara, nej men nu vill jag uttrycka någonting som jag bär på liksom. Det här behöver jag få utlopp för. Sen brukar jag ganska tydligt ta inspiration av minst en eller två låtar. Det är det som håller grej, att man tar inspiration från andra. Och jag känner inte att det är så stor utsträckning att man härmar, utan det är i den utsträckningen att man tar någonting och gör det till sitt eget liksom. En stor favorit är som är ganska ny, fortfarande väldigt ung, Kelani. Unikt sound, mjuk röst, stark kvinnlig förebild för många, men inte desto mindre förebild för en själv liksom. Hon är även stark i hopskurrörelsen, vilket också är jättekul. Musiken har gett mig väldigt mycket självförtroende. Det är min terapi. Det är den som får mig orka allt annat, att pressa och att vara i princip en perfekt människa som det är i dagens samhälle. Du ska bli min. Du ska bli min. Ingen du borde veta att du är allt jag tänker på. Jag har iakttagit dig för varje natt, så tänker jag.